Ja, här är jag i Gnosjö, där paranoia kanske var. Så här långt så ser Gnosjö ut så här. Det här är Tristemon från The Vine Talks. Det kommer bli kul, visserligen. Nu bara att gå och åka dit alltså. Där långt är det några folk som har kommit och så vidare. Och förbered lite grann. Det här är Tristemon som Kaito. Här har vi Conan och David Rydberg som är längst bort där borta med... Ja. Nu är det... Why do I always lose? Oh, the loser's like, oh my goodness. Okej, sorry. You're like, no, I don't want to. Så nu sitter hela, nästan hela Ichiban-gänget. Men de är viktiga här. Men jag ska bara, jag lovar, ni andra är också viktiga. Ja, det är det så bra också. Ja? Ja, men det är ju rätt så bra också. Ja. Men vad tycker du om min cosplay? Jag tycker den är skitsnygg. Jag kan säga att Kaito är bra. Det är bra. Den bästa är nog faktiskt... Den bästa är nog faktiskt Hatsune Miku. Ja! Hon är cool! Men jag kan inte cosplay som Hatsune Miku, jag är ingen tjej. Va, kan man? Ja, herregud. De är mina flesta cosplay som är killar. Good god. Gay alert. Ja! Jag tycker det är väldigt roligt att så många kunde komma. Speciellt från Stockholm, Västerås, Göteborg, Örebro, Skåne och hela landet. Växjö! Växjö! Växjö Stockholm! Varför jävligt du kommer hit från Stockholm? Finns folk. Vilka mattekurser har du läst? Ja, men det är ju tillräckligt för att kunna klara den här grejen. Det är ju så att man gillar ju alltid regler och lagar. Och man ska alltid kunna tillämpa dem var man än är. De säger att matte är ett instrument. Och jag har alltid suttit, och jag tycker alltid att när man liksom busar de här lagarna liksom gör det lite ologiskt, då tycker jag det är intressant. Så jag tänkte testa det lite här, mina kunskaper. Publiken får självklart liksom, så kan jag hjälpa till. Och poängen är att jag vill att du upptäcker ett fel. Okej? Väldigt fint, eller hur? Ja! Jag är jättemycket för det. Och det är så här, man ska aldrig stå ensam. Rättning! Med varje scen. Rättning! Ja, här sitter vi med gänget. Hallå gänget, säg hej till YouTube. Ja, och där är Tristemon som Kaito. Så hur smakar det läsken? Ord kan inte beskriva denna skuldliga... Jag kan beskriva den ord. Det smakar som en cykeldricka utan kolsyra typ. Fast godare.
En cykeldricka, det var det jag sa. Socker, vad gick det? Socker. Det är typ... Det är där. Kameran är kameran. Kameran är Jag fick fel där när jag skrev säten på ja, så här sitter vi den sista timmen. Fick jag fel, så vet man inte vad minnen är. Sista timmarna innan... Nej, vad är det? Liksom, innan vi somnar liksom. Har du sett det provet förresten? Det är prov som en har skrivit, så det är helt klockrent. Det står så här massa olika frågor, typ som att första frågan är typ så här, if you got three apples in one hand, and two apples in the other hand, what do you got? Yeah. Very big hands. han fick betygssättningen så här, F. På provet med en A plus för kreativitet. Okej. Hans svar var awesome. Ja, jag har sett 12 frågor som han bara svarade helt klockrent. Jag måste fortsätta min städrunda. Ingen med skräp här. Nej, det beror på vad du räknar med till. Ohayo gozaimasu. Det är jag igen. Klockan är sådär innan 9, men... Idag så tänkte jag börja med att ta ut lite pengar så att jag kan shoppa lite. Ja, så sitter vi här och äter frukost och jag... Frukost och frukost. Jag har precis ätit frukost faktiskt. Nej. Bismån som röker Mikko. Vad har vi in? Och så vidare. Yay! Har ni sett en städvagn här? Nej. Nej, inte YouTube. Nej. Lady Tsunade, Konas Hokage, bestämt att Lady Gaga skulle få ha några livvaktsninjor som skulle skydda henne från all sorts fara. Vilka var de ninjorna då? Jo, det var Kiba, Shino och Hinata. Just nu fanns den stora skaran Konohabor som var Lady Gagas publik och skrek, jublade och brålade ut hennes namn så att det hördes ända bort till grannen. Smita, och han hade ju den här glödlampan då som stack. Okay. Och då kom den här nästa klonen. Ja. Och han hade ingen aning om vad de stack av då, va? Och då skulle han ju förklara, jo det var ju hon som tog och gjorde det här. Fast hon står ju jämte det här. Ja, men hon har ju rymt. Ja, men...